Varför går en man omärkvärdig frisyr till frisören varje dag? För att han är ensam. Mormor sa att morfar jämt gick till frisören, för det var där han fick höra allt skvaller. Förlåt, känner vi varandra? Ska berätta en sak som du inte vet om mig. När jag var liten så bevittnade jag 2 mord. Varför berättar du det här för mig? För det är sådana tv-program jag vill göra. Jag utreder brott. I boken begås ett mord. Och nu har ett exakt likadant mord skett i verkligheten. Säkerheten ombord är bättre än på ett flygplan. Du har inte sagt ett ord som jag har nytta av. Du menar vi har 2 mord att lösa? Precis som när du var liten. Fattar du hur bra vi kompletterar varandra? Det är någon fix idé du har, att du ska ha med mig till. Är du sur? Vi har skjuten igår. Det stör mig en aning.